Varsågod och fortsätt. Jag vågar inte. Nej, inte jag heller. Inte jag heller. Du är ändå... kan du välja siffror åt oss? Jag tycker ni ska ta tre eftersom jag är väldigt bra på det här med röda. Ja. Okej, då tar vi tre då. Okej. Yeah. Ja! Att regndroppar faller som tårarna gör, rår inte stjärnorna för. Älskling, jag vet hur det känns när broar till tryggheten bränns. Fast tiden har jagat oss in i en vrå, i himlen så växte upp, lekte livet, vi var evighetens hopp. Det var helt självklart att vår framtid skulle bli oförbrukat fri. Somrar svepte fram, jorden värmde våra fötter där vi sprang. Grön. Hela livet var så skönt. Himlen är oskyldigt blå, det djupaste hav lika så. Att regndroppar faller som tårarna gör, rår inte stjärnor. Ska vi se? Ja, då ska vi se. Ja, visst. Underbart pianospel också. Ja, det... Jag såg hur du satt där och trängdes. Ja, nej, titta på mig. Fick du ta hjälp på basen där? Ja, det var lite... Ja.